Du har blivit utskriven från sjukhuset nu. Det har jag. Hur har allting gått? Allt har gått bra. Ja. Efter omständigheterna har det gått väldigt bra. Vad blev det för, vad har läkarna gjort med dig så att säga? De har ju gjort alla undersökningar som går att göra, känns som. Och så har jag fått en medicin och en inopererad pacemaker variant. Okej. Och den, vad innebär det här för din handbollsframtid? Ja, jag kan inte spela mer handboll på elitnivå. Det var en ganska tydlig med läkaren. Okej, inte ens efter någon längre rehabilitering så ser de någon möjlighet för dig? Nej, det är ju ett tillstånd jag kommer ha resten av livet där. Och hur känns det? Det måste ju givetvis vara tungt. Ja, jag är inte 20 längre så det hade känts jobbigare om det skulle hänt då. Men man hade ju gärna velat ta det beslutet själv. När tiden var inne för det. Så det. Men det är bara att leva med. Det finns andra saker som är viktigare än att spela handboll. Finns det andra saker har du kanske inte hunnit tänka på än, men framtid inom Lugi till exempel? Nej, det har jag inte tänkt på än. Vi får diskutera hur vi går tillväga. Jag är sjukskriven i alla fall. Jag förstår. Har du pratat med tränare och så här i Lugi? Ja, jag var nere på träningen idag och snackade lite. Nu har jag varit och besökt mig på sjukhuset också. De har stöttat mig hela vägen.